Ja, Vi ska prata om en bok som heter nazi en sann historia. Det här är Anna-Lena som var 33 år gammal när hon blev nynazist. Och sen är det hennes resa ut ur det här också. Men Jag har bjudit in henne, för jag undrar vad var det som gjorde att hon drogs till den här rörelsen och attraherades av de här, den här ideologin. Välkommen hit, Anna-Lena Joners Larsson. Tack. Eh, och du är från Bollnäs, där du är född, delvis uppväxt och mm. bor nu också. Mm. Nazibruden, vem var det? Ja... En... Så det var så du kallades, va? Ja, det var det. Det var ju ganska snabbt så. Anledningen var... Att jag träffade en man. Jag hade ingen aning om hans mus... Jag visste att han spelade musik, men jag var inte insatt i musiken i sig. om man säger så. Det vart jag ganska snabbt, i och för sig. Då. Och jag valde väl lite grann då... Jag var, som sagt, jag var 32 år, en mm. rotlös människa. Jag hade jobbat, bott nere i Göteborg, jobbat på Gotland och rest runt en del. Och varit i Egypten och, ja. och mm, fått vänner där. Ja, precis. Mm. Men alltså, för, för det som är... Du är ju ingen tonåring. Nej. Du är en vuxen person och du träffar en man. Mm. Och när, är det någonstans på vägen här, när du hör det här vit här mm. och ser hur de gör eh, mm. Hitlerhälsningar och så vidare. Är det någonstans du liksom stannar upp? Ja, men jag, jag var det ju från början, för det, det man må, ska minnas... Det, det, det här är ju inte, man vaknar ju inte upp en dag och tänker nu är jag nynazist Nej. utan det här är ju små steg som händer hela tiden. Mm. Uh, när jag insåg vilken uh, krets och hur, hur känd han var också så började jag hjälpa honom med hans musikkarriär. och så där. Men jag använde ju hela tiden det här att alla ska få tycka och tänka precis som de vill. Det var ju mitt mantra, liksom, som jag upprepar för mig och som jag upprepar för alla mina gamla vänner. också. Mm. Mm. Hur reagerade de? Alltså De reagerade ju. Så var det. Men som sagt, jag upprepar det här. och Sen använde jag också det att jag hade bott i Egypten. Mm. Jag hade arabiska vänner, jag pratade arabiska. Så det var ju också någonting som någonting jag Ja, så använde, liksom. Men sen så kom mm. du till en punkt när du tog avstånd mm. och, precis som nynazister gör, skyllde väldigt mycket mm. på ja, som sagt, Det, det gick i steg uthandling. hela tiden. Och det, det var ju ett år där som vi bara ja, men reste runt och tror roligt. Det var många vänner som försvann, men de försvann i det tysta. Eh, som såg då människorna som jag la till på Facebook och sådär istället eh, så. Men sen kom det ju till den här punkten när jag har varit gravid. Uh, jag varit gravid och vi varit inte, eller jag var inte beviljad uh, sjukskrivning från Försäkringskassan, men läkaren sjukskrev mig. Så vi hade en, en, en ganska lång fight där under sex månader där vi inte hade någon inkomst överhuvudtaget. Och under den tiden det var, det var ju där och då, jag mådde otroligt dåligt psykiskt, fysiskt och jag var väldigt bunden till sängen, vilket gjorde att jag spenderade all min tid på sociala medier. Och Då började det här. De får, men jag får inte. De kan komma hit och, och ta våra pengar. Men de, ja, precis. Mm. Den Diskussionen mellan vi och dem den var ju väldigt så här, mm. tydlig. Och det var många som hakade på. Ja, ja. Mm. Tack vare då att jag hade ju, mitt flöde hade bytt ut emot de här vanliga vännerna till mm. såna Sverigevänner, om man ska säga. Vilket också gjorde då att det var mycket lättare för mig. Skrev jag någonting i någon debatt någonstans så hakade de på också och backade upp. Liksom. Mm. Vad hände med dig då? då? Du blev bekräftad. I det här. Jag blev typ bekräftad. I och jag, det det var ju där det satte igång ordentligt. Men Vilket förhållande hade du? För du har ju gått i skolan och läst om Nazityskland mm. och sex miljoner judar som Mm. utrotades. Hur, hur fanns det med i dig? Det har vi ju burit på alla som bor i Sverige. Ja, och men precis. Men jag hade, jag hade ärligt talat inte någon koll. Uh, du visste väl det här? Ja, det är klart att jag gjorde. Mm. Jag, det är givetvis. Mm. Men däremot så visste jag inte... Den politiska sidan på extremhögern var inte jag insatt i. Så jag, och jag ville inte sätta mig in i det heller. Jag tyckte det var bara... Det var tråkigt, helt enkelt. Det var inte, jag var inte intresserad. Vilket budskap var det som du tyckte att du hängde på? som liksom hockade fast i dig? Det där vi och dem. Ja. Vi och dem. De, får, de kommer hit, de tar våra jobb, de lever på socialbidrag. Det mm. Mm, funkar inte längre. Och sen så... Och, det var och, det i din... och De får hjälpen och jag får det inte. Och Jag har ändå jobbat och betalat skatt i Sverige och jag får ingen hjälp. Mm. Så. Det, du kommer till en punkt, mm. för du får ett barn till. Mm där du vaknar upp. Vad är det som får dig att vakna upp ur det här? Alltså Uppvaknandet med när jag fick... När, när Thor to, kom, då. då. Alla som har barn vet ju att världen förändras ju mm. över på några sekunder. där. Och Så var det ju även för mig. Jag tappade ju fokus helt på de här större frågorna. och framförallt politiska frågorna. Jag var inte intresserad längre. Um, och Sen då när Svea kom... Hon kom ju bara... Ja, trett, det är 13 månader emellan dem. Då var det ju ännu mer fokus bara på barnen, på familj och vad vi ska göra. Liksom. Så jag började ju redan då, när Thor föddes, så började jag och prata om att jag ville att vi skulle dra oss ur. Vi skulle inte släppa mer musik, vi skulle inte åka på spelningar. Så att det, det hade redan dra startat. Er där. Ur, nu låter det som det bara är musiken, men dra er ur uh, nynazismen? Ja, dra, dra oss ur hela umgänget överhuvudtaget mm. och bara försöka försvinna. Liksom. Mm. Det, och Det vart ju väldigt tydligt då, men det, det är ju heller ingenting man kanske bara gör... Han, han hade ju en karriär i det här. Han har ju levt i 20 år. Men, men så småningom så separerade ni. Mm. Och Det som fanns kvar på dig det var på mm. din kropp. Mm. Där hade du tatuerat först ett hakkors på din tå. Var det, va? Mm. Och sen på ditt ena ben... vi kan få en bild mm. på det. Nu ser det ut som en flicka, där, men vad är det under? Där? Man kan nästan se att det är en mössa. Va? Ja, men precis. Alltså Ansiktet var ju kvar, men sen har du ju skärmen på den här mössan på en SS-soldat. SS mm. Här under det stora håret så kommer ju då mössan och du har den tyska örnen som är här under. Den syns ju. Tvekade grand. du någonsin? För den här Tatueringen är ju en tatuering. Ja. När vi gjorde den. Alltså Jag var inte riktigt beredd på att vi, den skulle se ut som den gjorde. För Det var ju då mitt ex som gjorde mm. den på mig. Och Då var det så här, men vi gör en SS-soldat. Ja men då gör vi det. Och mm. så sen... Jag tyckte väl redan direkt efter att det här kanske inte var en jättebriljant idé. Sen får du problem när du försöker dra dig ur och ska mm. tillbaka in i samhället. igen. Mm. För då går du, vet jag, Det finns en scen i boken när du ska gå till förskolan, ja. skola in barnen. och Du har klänning och mm. du har en SS-soldat mm. på skärmen. Men du blir väl emottagen. Det mm. var det som var så troligt, ja, fantastiskt så här i efterhand. Att jag, jag, jag visste ju att jag måste ta mig ut, jag måste träffa andra föräldrar. jag måste... Jag måste försöka bli en medlem i samhället igen. Så när jag tog mig ner där till öppna förskolan så visste jag att flera av dem som var där nere var såna som jag hade diskuterat i oändliga debatter med och varit väldigt oense med. De var inte mina och sista helt enkelt? Nej, precis. Nej. Raka motsatsen. Så Jag förväntade mig att jag skulle få stå till svars för rätt mycket när jag mm. väl kom ner, där. men det gjorde jag inte. Jag kom ner där och möttes av leenden och vänliga och De frågade mig på en gång, hur mår du, hur går det? och allting, För mm. De visste ju att vi hade separerat. Det, mm. liksom. Och då var det skammen ännu mer. Du blev skammen större? Ja. För just det bemötandet mm. hade jag ju liksom inte väntat mig. Mm. Så då, du var beredd var det, på strid. Ja. Liksom. Mm. Och Sen fortsatte det här, nästan som att du betalar av en skuld, mm. känns det som. När man läser. Mm. Du börjar engagera dig i flyktingfrågan mm. och du har byggt upp en verksamhet. Mm. Är det lite av det, att du betalar av någonting som du... Tror du ja. det? Jag tror att det är det som driver mig. givetvis. Mm. Det sitter ju i, ryggen, i ryggraden. Så. Jag försöker att göra så gott jag kan. Och att Varje dag så vill jag göra gott för någon annan. Mm. Och det, det har jag ju möjligheterna till nu med det jobbet inom Svenska Vad kyrkan. Vad är det du gör nu? Du är diakonissa. Nej, diakoni. Diakoni. är Diakoniassistent ja. ja, i Svenska kyrkan. Och Vad gör du gör när det gäller flyktingfrågan? Du har jag upp... driver ju det här projektet då, Familj till familj. och jag driver Vad är det för någonting då? Det är Familj till familj det är någonting, en Facebookgrupp där familjer hjälper andra familjer mm. gratis. De som kommer hit och får hjälp av en äh, mm. svensk familj, till ja. exempel. Mm. Men sen har vi också då och Där hjälper vi ju alla flyktingförläggningarna. Mm. Och det är till för att man ska kunna komma dit och ta det man behöver och mm. lämna det man har, om man har något. Det var egentligen mötet med en invandrarkvinna som fick mm. dig att mm. ta det här steget? Mm. Ja, från början när jag startade projektet så var ju det ett sätt för mig att kunna hjälpa mig själv och barnen med kläder. Då. Men sen så var det ett tillfälle där när det kommer en... för Då hade jag den här klädbytesgarderoben inne i lägenheten. Um, och Det passerade mycket folk där, men då, när den här kvinnan kommer in och så står vi och tittar på varandra. Och Hon då var nyanländ och jag var ja, den jag är. Och vi, Jag står och tittar på henne och så bara får jag den här uppenbarelsen att vi är två desperata mammor som det enda vi vill och att få våra barn att må bra. Och det fastnade hos mig. Det satt Fast så innan långtina. det så tyckte du att alla fick byta kläder, men inte ja, då, då innan hade jag, då hade ja. du Det var ett nytt steg du tog. Ja, det var det. Var det inte, de var inte välkomna från mm. För Det här går ju inte över en natt, utan Nej. det är en process. Din tatuering har du tatuerat över. Mm. Men på Facebook och på sociala medier där har du försökt ta bort det som finns. Mm. Det går inte. Nej. Det är ju det så. Alltså, jag har ju medverkat på flera skivor. Um, det ligger youtube videos uppe. Som, och Det går inte. Plockar man bort en och anmäler den, så kommer det upp en ny. Liksom. Så mm. att det, jag har försökt. Du jag... har en bild på dina barn. Mm. De är så små så att de förstår inte riktigt vad du har gjort eller vad du Nej. håller på med nu. Här är bilden på dem. Ja, just det. Mm. Du kommer att berätta för dem en dag. Absolut. Och De kommer att få läsa din bok. Det är ju lite därför jag gör det här. också. Jag, jag vet ju att bilden av mig finns från den, den sidan. Mm. Det kommer de ju få se, men nu finns det också en annan sida som de också kan se. boken mm. bland annat. Då. När du har suttit och pratat om din bok och varit på bokmässan och mm. har du varit, va? mm. möter du aggressivitet och mm. den typen av och hot och sådana saker också? Ja, eh, det är klart att jag gör. Jag hann vara på bokmässan i en kvart innan de var fram till mig första gången där och, och börja ställa lite frågor. Men, Vilka är de? Ja, de? Det är ju då de här högerextrema. Som tycker att du är en förrädare? Som har, ja, som till... hänger ut mina vänner och förrädare och, mm. dittarna. och de tycker att jag, jag var inte så känd inom de här kretsarna som jag ger sken av att vara och det tycker jag är jättebra om det är så. Mm. För att, ju mindre nazist jag var ju bättre är det. Så. Mm. Mm. 'Nazibruden' heter det, en mm. sann historia om hur du gick in i det här och hur du, du tog det ut. Ja. Tack för att du kom hit. Ja, tack så mycket.